Hej! Hej! Och välkomna till Bäst i test. Jag är Babben och det här är John Wow KB. Du skrämmer mig, Ebba. Babben. Hej! Vilken kom? Det är den kameran. Vi tar inte om det här, Hallå? Vad håller du? Och nu ska vi välkomna in våran kära panel. Så, hej kära panel och välkomna till Bäst i test Iski Edition. Mitt namn är Bebba Babben och här har vi John Wow KB. Jag tänkte att vi skulle presentera studion. Där har vi, om vi går från höger, vänster, Molly Malmström. Den alltid träffsäkra Mette Träff. Anna Panna Banana Svensson. Alice Pastamant, han drar upp. Och Ken Nilsson. Jag tycker att alla var Ja, det är så det känns i livet. Livet kan inte alltid vara rättvist. Henrik, du är hedersgäst. Ja, härligt. Hur känns det att vara här? Åh, underbart. Vad kul att du tycker så. Ja, det är framförallt härligt och underbart. Samtidigt, ja, det ska jag säga. Det är väldigt kul att du tycker så. Alice, det här är ett av dina favoritprogram. Hur tycker du att det känns att få vara med på riktigt, så att säga? Jo, men det känns bra, för att säga. Men det återstår ju att se nu då hur det har gått för mig. Hoppas på vinst. Det hoppas vi på för någon. Ja. Vi kanske ska ta och gå vidare med första testet och se hur, om det blir någon vinst för Alice. Eller vad säger du, KB? Jo, men det låter som en jättebra idé. Det låter som en jättebra idé. God morgon. God morgon. För in det största föremålet i en ballong. Blås sedan upp ballongen så att ballongen blir större än ditt huvud. Snabbast tid vinner. Din tid startar nu. Vänta. Okej. Ja, det här första testet det handlade ju om att föra in ett så stort objekt som möjligt i en ballong. Blåsa upp den här till en storlek större än ert huvud och snabbast tid skulle vinna. Jag har poängen här framför mig. Och jag tycker att innan vi säger poängen, jag fick dödsblicken därifrån. Innan vi kör poängen så tycker jag att vi kör Anna, Molly och Alice först. Största föremålet innan jag blåser upp. Vad fan kan man ha i en ballong? Den här är inte jävla stor. Jag kan inte blåsa upp en ballong. Vad är det som är stort? Fast jag kan inte blåsa in en handsprit, det går inte. Får man gå härifrån? Fick man lämna? Du får köra, men jag lägger in lite papper typ. Man är inte så smart som man tror. Nej, men nu gjorde jag ju sönder. Nej! Vad gör jag nu? Har jag förlorat nu? Nej, men jag gjorde ju sönder den. Du kan ju fortsätta försöka. Det här går ju inte. Vi kör en tampong. Okej. Okej. Men sånt här kommer aldrig gå. Är det samma ska jag? Det här är inte samma ska jag göra. Nu kan jag inte läsa om heller. Åh, det funkar. Nu kör jag mitt huvud nu va? Ja,
många snubbar som går här, så det är rätt kul. Men nu måste jag väl vara större. Så. Klarar jag det? Ja. Okej. Ja. Tack. Absolut. Det gick ju jättebra, Molly, eller vad säger du? Ja, men jag tyckte det. Jag tyckte det. Ja. Det var ett mångfacetterat svar från en mångfacetterad person. Jag tänker att vi kan gå vidare till att kolla hur det gick för Henke och Mette. Det största föremålet i en ballong. Kan jag göra någonting och sen bestämma mig om jag vill göra ett nytt försök? Nej, jo. Jag hade väldigt, väldigt svårt att hålla masken. Stör du mitt huvud? Ja. Var det bra? Tack. Jävlar. Om du får ut det. Men jag gör det lätt för mig, känner jag. Och så tar jag den här. Och så. Tror du den är större än ditt huvud? Är den större än mitt huvud? Jag känner mig klar faktiskt. Lukas är redan mätt min och Tyras skalle. Ta någon skallmätning. Ja, så kan det gå. Jag har tiderna här framför mig. Är ni nyfikna? Ja. Vill ni... Ja, jag har makten att bara vika under. Ja, du känner dig väldigt självsäker, Henke. Nej, men någonstans så finns det topp tre. Topp tre top skulle tre. Jag känna att top jag är. Tre. Ja. Ska jag läsa upp botten trean? Du kan läsa Henriks tid, kanske. Ja, det kan jag. Jag sitter och gör mitt jobb åt mig. Din tid är 1:54, Henrik. 1:54? Oj, oj, oj. Är det någon som känner att jag slog nog det? Jag tror. Nej, ja. Jo. Jag tror på mig. Ja. Molly, du hade en knapp 3 minuter på 2:52. Ja, jag kan inte ljuga. Det är bra att du har självinsikt. Det var 3:35. Du hamnade med den tiden sist. Att min vinst! Fan! Jag trodde det tog länge. Sen så tredje plats är tiden 2:46 som tillhör Anna Svensson. Bra. Men jag kom fyra då. Ja, fyran är... Det är roligt. Ja. Vill du säga att jag kom tvåa? Nej, det gjorde du inte. För Mette Träff vann med hela 1:42, 10 sekunder före Henrik Nilsson. Det här innebär alltså 5 poäng till Mette, 4 poäng till Henrik, 3 poäng till Anna, 2 poäng till Molly och 1 poäng till Alice. Vi kör direkt. Tack! Jättekul faktiskt. Nu räcker det med applåden, vi har bråttom. Vi kör direkt på nästa test och det är äggtestet. Tjena, John. Tjenare, tjenare. Ägg. Ja. Jag är så nervös. Okej. Nej. Ta en bild av en grupp människor som var och en håller i ett ägg. Åh, herregud. Den bild med flest ägg och människor i bilden vinner.
Du måste också vara med på bilden. Du har 15 minuter på dig. Din tid startar nu. Ja, ni hörde det från Molly's mun själva. Ni skulle alltså ta en selfie med så många människor som möjligt där samtliga i bild håller i ett ägg. Ni måste också själva vara med i bilden. Vi börjar med att spela upp hur det gick för Mette, Molly och Alice. Och Anna. Nej. Och Anna. Och Anna. Okej, okay. Nu kör vi. Akta, du tappar ett ägg. Okej. Okay. Hur fan ska jag få med mig äggen på ett smart sätt? Men jag tänkte att jag skulle vara snabb. Och då vill jag inte ta mig. With my hand. Ska jag ta med den då? Okej. Okay. Okay. Ska jag ta med dem här då? Ja. Om jag tappar dem här nu så är det lite jobbigt. Men alla kommer ju ha lektion, eller? Se, de börjar inte först 30, klockan är 21 nu. Om jag går in dit och ber Henrik gå så kan inte han säga nej, tänker jag. För att han tycker om mig så mycket. Nej, men det här, jag tycker det här är jättejobbigt. Alltså, jag tycker det här är jättejobbigt. Okej, det där. Ska jag... Nej, men jag kan inte gå in på en lektion. Eller? Hej, får jag be om hjälp med en sak? Vi håller på att spela in ett bäst i test. Kan alla ni ta varsitt ägg? Mette, du kan vara med. Ska jag vara med? Får jag vara med? Jag vill inte, nej! Jag vill inte vara med! Varför ska jag vara med? Jag vet inte för det. Men, jag vill gärna vara med. Samarbets. Nej, okej. Okay. Många har vi. Hallå. Vill ni ha en bild när ni håller vad som helst? Om du kan förklara vad han har, kan ni hålla ett ägg? Hallå, vill du vara med? Vad ska ni göra? Vi gör ett test. Det är på Dig Dig. Vi ska ta en bild när du håller ett ägg. Nej. Jo, men det är en gruppbild. Jo, Salla. Ska jag slänga ägget? Nej, du ska bara hålla det. Vi ska bara ta. Nu ska jag ta med min telefon. Men den har jag inte med mig. Fan, okej. Okay. Jag springer och hämtar det. Alla måste hålla varje steg så ska jag hämta en telefon. Okej, redo? Okej, okay. Jättebra. Klart. Vad? Ja, just det. Ja, just det. Det var smart. Sådär, ja. Så! Håll ägg. Konsten att hålla ett ägg. Okej, tack så jättemycket. Nu håller vi upp våra ägg, syns alla. Oj, åh, kul. Änglar, tack så mycket. Nu vinner vi. Ja, det kan jag. Vi gör nu mig så. Tack. Bra kämpat. Så, Molly då. Du fick stadiga 8 ägg och 8 människor. Det var väldigt bra kämpat. Om vi går vidare till Anna. Anna! Ja, det är ganska roligt. Anna har... 7 ägg! Och 8 människor! Hur går det ihop, Anna? Det var ju nervös. Sen har vi Mette. Och Mette fick, precis som Molly, 8 ägg och 8 människor. Slay. Vi har en lika ställning här än så länge. Vidare har vi Alice. Här har vi 11 ägg och 11 människor. Revanscherar. Jag bara säger. Ska vi... Ja, tycker jag. Gå vidare? Jag bestämmer inte det här. Nej, men du vill gå vidare för att du tycker att... Är du otålig, Henke? Nej, jag vet det. Det känns som att jag gjort någonting fel på vägen. Ja, förra testet hade du en väldigt stark känsla av att du skulle vinna. Det känns som du har det nu med. Tror du? Ta nästa test. Okej. Vi rullar nästa test. Test. Bilden tas med den där. Okej. Ja.
så mycket. Vad har vi? Det där var ju väldigt imponerande måste jag säga. Med både domaren, nu kan man ju undra om det var lite jäv där. Ja. Och Alice, varför är du med på din motstävlares bild? Ja, tankarna gick väl inte så långt. Jag visste ju vad du höll på med. Jag var såhär, jag ställer upp. Jag vill inte vara den som är den. Jag är ändå din lärare också. Ja, jag tänker att det är ett på spel. Vi håller det. Ja. Alice, du hade ju 11 ägg och 11 människor. Så även om du inte hade ställt upp där så hade Henrik vunnit med sina 13 ägg och 15 människor. 13 ägg. Mycket bra, mycket bra. Det här är ju mer imponerande matematik än med Anna. Oerhört imponerande är det. Du har två personer utan ägg. Har jag två personer utan ägg? Ja, 13 ägg och 15 människor. Jaha, det är tråkigt att de inte ville ställa upp ordentligt. Men vad gjorde det när jag hade sådana mottävlare? Oj. Ska vi gå igenom ställningen då? Gå igenom ställningen. På 5 poäng har vi herr Nilsson då, klart och tydligt. Oj. Jag behöver inte applådera mer, det räcker inte åt mig. På 4 poäng har vi Alice. Jag kommer till vinsten. Sen har vi i bottenskrapet. Har vi ett väldigt stort bottenskrap med 3 personer som allihopa fått 8 människor. Två av de här människorna som testade 8 människor. De hade också 8 ägg med i bilden och det är Molly och Mette på en delad tredje plats. Ja, det är 2 poäng på en delad tredje plats. Va? Ja. Jag får inte 3 poäng. Men sluta knä. Domaren bestämmer. Domaren bestämmer. Och på 1 poäng så har vi Anna med 7 ägg. 7 ägg är också ägg, Anna. Men nu tycker jag att vi tar mitt favorittest. Okej. Okay. Det går riktigt bra. Ja. Ska vara nöjd. Jag är glad att ha mig som tävlande. Alltså. Gott. Oerhört. Fräscht. Köp en present till Heitzman för 50 kronor. Du har till tisdag vecka 20 på dig. Ja. Lycka till. Tack, tack. Gott. Ja. KB. Jag är lite bakom flötet idag, förstår ni. Ja. Ni skulle ju alltså köpa en present till vår kära Ebbaben Heitzman. Idag, ja. Och självklart är det ju ingen annan än er höghet som bestämmer vilken present som är bäst. Det är en fullständigt subjektiv poängutdelning som kommer ske efter detta. Men jag är domare av en anledning så ni kan lita på att mitt omdöme är helt korrekt och rimligt. Tack. Bra för er. Ska vi dra igång testet? Ja, då får ni presentera era varor. Ska vi kanske... Helst på knä. Samtidigt. Nej, Molly får börja. Ska jag börja? Okej. Okay. Börja med Molly. När jag tänkte på dig, jag bara... Oh, nu blir det så tänkte jag på den här människan. Och då kände jag... Ja, det här blir bra. Så att jag har en tavla. Från mig till dig. Ebbaben. Ebbaben? Varsågod. Spänningen är tack så mycket. Ska ni få se den innan mig? Ja. Ska de få se den innan mig? Oj. Nej, men såklart. Såklart. Fint. Såklart. Åh. Hans majestät. Ja. Mm. Du kan undra varför det inte var jag på bilden. Hennes majestät. Men tack så mycket. Ja, nej, jag tyckte du är vi går vidare till Mette. Ja. Det är inte tisdag vecka 20. Det är måndag vecka 20. Jag vill påstå att det här testet inte är klart än. Det är den jag har att säga. Det är tisdag.
Nej, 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 nej. Du hade till tisdag, inte till och med tisdag. Ja. Nej. Så ingen present. Min present är kärlek till Eva. Ja, ah, som kostar 50 kronor. Är det min tur? Vi tar fröken Anna Panna Banana. Jag har noterat dina matsmål. Är det äpplen nu? Underbart, vi ser till dig här. Det vägrar ni här. 50 kronor kilot. Och jävla, och kolla, det är till och med Granny Smith. Har du liksom snott dem här från ditt jobb? Nej. Nej, jag glömde ju också min andra present hemma. Ja, det är jättefina äpplen. Vi hoppas att detta inte är snövits äpplen. Utan att det bara är fina vanliga äpplen till fröken. Tack så mycket, Anna. Vi går vidare till Alice. Ja. Nu ska vi... Du köpt äpplen för 50 kronor. Det är inte mer. Som är hemligt och precis som de andra har jag tänkt på dig när jag har gjort detta. Och vi, efter igår så tyckte jag att det här blev ännu bättre. När du var så, jag pratade väldigt mycket om hur man gör praliner och bakverk och sånt där. Oh, till exempel. Så är det här. Och till det behöver man ju då veta hur man ska göra allting. Och det kan vara svårt att komma ihåg allt i huvudet. Så därför har jag fixat en recept. Bok. Oh, så du kan skriva ner allt du ska ha och vad allt heter. Och som ett safe card, om det inte skulle gå hem så har jag också... Oj, oj, oj! Jag vet inte svaga längre. Så, till min drottning. Ebba Bell. Just. Det är väl ändå extra poäng för det smickret också. Om det är, om det är. Vi går vidare till herr Nilsson. Jag känner till lite omvända roller. Ja, läraren fjäskar för eleven. Det här gillar jag. Det finns bara en person som kan komma i närheten av din briljans, Ebba. Och det är ju kronprinsessa Victoria. Och hon har ju en fond. Så att människor ska få vara i rörelse, få röra sig. Så idag... har de fått hela 50 kronor för att de ska få uppleva en dag i rörelse. Vilken av fonderna? Kronprinsessans radiohjälpens fond. Det är med för funktionshinder som ja, ska precis. Komma i rörelse. Ja, precis. Så 50 kronor är skänkt till denna fond så att vi verkligen ska få mer lycka i världen. Har du ingen bevis? Ja, jag skulle ju kunna plocka fram mobilen i så fall om ni vill. Men jag skickar över det mejlet jag fått till min mejl så att du får det också. Varsågod, Ebba. Så, om vi ska gå in här lite på poängsättningen. Eller hur jag tänker i den här lilla bedömningen. Vi ser ju då att Henrik har, det är synd att vi inte har filmat honom framifrån. För vi har sett här hur han har suttit med väldigt tindrande ögon och sålt in sin present. Vilket är bra, det är pluspoäng. Vi hörde... Mollys. Jag känner mig nästan lite sårad, måste jag säga. Oj, nej, va? Är det inte jag som är den kungliga högheten i ditt liv? Drottningen och kungen, perfect match. Jag känner mig ännu mer sårad. Usch, Molly. Usch. Jag förstår, igår så blev ju Ebba fråntagen sin rättfärdiga titel som prom royalty. Och nu jag sin rättfärdiga titel Ebba. Som... Jag röstade också på dig, Ebba. Först poäng. Molly, du får en stabil... Hur många är ni? Två poängare. Två poängare. Oj, vem kommer sist? Kan inte vi? Det gör vår kära Mette. Som kärlek. Det räcker inte till mitt hjärta. Men köper man. Förlåt, jag försökte vara lite etisk, men... Jag köper inte till kärlek. Har du en penna? Vi går vidare till tre poängen. Och jag måste säga att det är väldigt, väldigt jämnt. Men jag tror att de här fina, fina äpplena som jag fick... De värmer väldigt mycket, för nu kommer jag inte behöva köpa äpplen själv ett tag. Så de får 3 poäng. Tack så väldigt, väldigt mycket, Anna. Och sen har vi den stora frågan.
Jag känner ett visst etiskt dilemma här nu, måste jag säga. Mm. Ska jag säga kronprinsessans fond, Victoriafonden, som kämpar eller verkar för att barn med olika typer av funktionsnedsättningar ska få mer aktivitet och rörelse i vardagen. Det behöver inte vara rörelse, utan det kan vara att man får träffa en häst. Det är fint. Eller ska det vara tuggmina? Det är den stora frågan. Men hälsa är viktigt. Förlåt för att jag stör. Det var... Ja, speciellt efter att man ätit sura äpplen. Jag går på det spåret att jag ger 5 poäng till. Herr Nilsson! Tack så mycket. Om jag får bevis. Ja, självklart ska du få bevis. Alice får 4 då. Alice Pastaman Tandrup får 4 poäng. Tack så mycket. Ja, det är ändå bra. Kolla, jag har 5 poäng. Vilka bra minnen ni har. Ja. Som man ska ha. Ja. Då, mina vänner, så är det dags för det sista testet. Här kommer det. Jag har gjort det till. Nej, just det. Off, nej. Det här kommer. Alltså, jag är rätt jäkla bra, alltså. Ja, vi har inte sett ditt sista test än. Nej. Ja, just det. Jag tror att vi alla har gjort olika sista test. Nej. Oj, här sitter du och smider konspirationsteorier. Det är min teori som jag har grubblat fram till det senaste. Oj, ja. Johnny ljuger alltid. Bröd i brödrost. Gör så många av de 30 testerna på bordet som du hinner på 5 minuter. Ja. 578 steg. Rimmade tornet. Ja, som Mette redan har listat ut så gjorde ni alla olika test. Alice, hon hade 30 test på bordet framför sig och skulle göra så många som bara möjligt på 5 minuter. Mette, du skulle gissa vad som fanns i en grön påse genom att ställa mig ja eller nej frågor på en annan dialekt än din egen. Viskandes. Och jag var tvungen att ljuga. Molly, du skulle göra ett torn som rimmar på 5 minuter. Ja. Tyra klarade inte ens det här. Eller jag frågade Tyra om det här. Hon kom inte på någonting, så det säger lite testet. Ja. Sen om Tyra inte klarar saker så säger inte det så mycket. För er som inte ser producenten så ser hon förkrossad ut för tillfället. Anna, du skulle ta dig till en anmärkningsvärd plats på 578 steg, tror jag det var. Ja. Och Henrik, du skulle rosta ett bröd från så långt avstånd som möjligt. Jajamän. Och hur det testet skulle tolkas, ja. Nu kör vi testen. Alla objekt i tornet måste rimma. Rimma? Vänta. Va? Rimma på varandra. Det var tiden. Tack. Du får bara viska på en dialekt som inte är din egen. Oh, vi tillbör nu.
Du måste köpa bröd också. Nej, titta där ja. Då springer jag då. Måste sätta på. Fan. Nu har jag röstat det jättenära. Ja. Det där är fusk. Vadå fusk? Du röstar ju inte från längst avstånd. Jo, ni har röstat det. Nej, du röstar ju. Vem definierar? Det är ju bara Ebba, Babba, Babba, Babba som kan liksom definiera vad en röstning är. Men det här var ju helt onödigt. Jag tycker det gick fantastiskt bra. Absolut. Vet du vad jag skulle fan satt inne på längsta tiden? Jag vet inte vad jag satt den på. Stress. Gör nästa test i slow motion. Åh, herregud. Ta av dig skorna och sätt på dig dem igen. Det här är bra tv. Vissla Johanna. Kan du vissla? Ska man sjunga? Jag kan inte vissla. 3, 2, 1. Ja. Tio. Bamba. Är det okej? Nej. Är det något jag ska göra här också? Jag tror du ska skaka min hand. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack, tack. Är det Babben? Eller? Dessvärre är det inte Babben. Jag önskar att jag hade en bild på henne. Ja, det var ju kul. Vad säger du, Alice? Ja. Du såg ut att njuta. Mm. Vilket ja, för all det Mette också gjorde. Det var ju ganska mycket som var bortklippt från den intervjun, eller vad man ska kalla det. Hon tappade efter en liten stund, så glömde du bort det att jag skulle svara tvärtom. Ja, men det var, alltså, och du glömde bort väldigt selektivt ifall det var tvärtom eller inte. Ja, Henrik, du sprang ju väldigt snabbt, men det var ju tyvärr inte utmaningen. Är det du som bestämmer det? Rostningen inleds ju omedelbart efter att du har tryckt ner knappen. Ja. Så att du är diskvalificerad. Nej, men han är ju inte diskad, men han fick ju väldigt kort avstånd. Ja. Okay. Här är ju grejen då, ni får inga poäng för de här testen. Det är ju jättesynd för typ Henrik, men Eller ja. Det är ju tur. För Mette och Molly så är det ju en större tröst. Ja. Det var fint jobbat. Det var kul att få vara med. Ja, tack. Ska vi gå vidare till slutresultatet kanske? Yeah. Spännande! Vilket håll vill ni börja? Har ni några... Jag är lite demokratisk idag av mig, så jag känner att vill ni börja uppifrån eller nerifrån? Eller från höger eller från vänster? Alltså, jag kan godta min sista plats direkt faktiskt. Nerifrån. Vi börjar nerifrån. Det lägsta poänget vi har idag är... Vi börjar nerifrån. Vem har lägst poäng? 6 poäng går till... Molly Malmström. Oerhört god äpplen. Ett steg upp finns äppelgivaren. Anna Panna Banana. Tack för äpplena. På 7 poäng. 7 poäng. Ett steg upp. Vi fortsätter klättra upp för stegen. Jag vill påpeka innan vi klättrar upp för stegen att Babben försökte ge dig 3 extra poäng. som jag hindrade henne från. Varför det? Nej, men hon fick för sig att du inte ska få fuskpoäng. Men hon fick för sig att det saknades 3 poäng. Ja, väl. 8 poäng går till...
Den träffsäkra. Den träffsäkra. Mätte träff. Tack. Och nu är det spännande här uppe i toppen. Har vi, hur känns det för ledarna Alice och Henrik som är kvar? Ja. Känns spännande. Ja. Har ni några gissningar? Ja, ord. Ja. Nej, jag håller kvar förhoppningen om min vinst, men jag börjar bli tveksam. Henrik, hur känns det för dig? Känns viktigt. Ja. Viktigt. Nej, det sa jag inte. Känns viktigt. Jag säger att det är... Du har det. Kom, okej. Det känns viktigt för mig att vinna. Jag förlorar den andra. Och vinnaren är... Den alltid så fittig. Inte dåligt. Första gången man är med oss så vinner man hela skiten. Ja, det gjorde jag bra. Faktiskt. Fantastiskt. Grymt. Oerhört imponerande. Erfarenhet. Ja, erfarenhet. Det är inte ens ära, det är erfarenhet. Ja, härligt. Ska vi så hurra framför kameran och sen?